inte så, okej, nej, men jag måste börja med viktväktarna. Jag måste ha tur med min vikt. Jag börjar på viktväktarna. Det var det konstigaste jag haft på hela mitt liv. Kommer man dit så ska man börja med att köa till en våg. Får man stå och köa med andra tjockisar? Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Ja, de är inte så. Så får man sätta sig ner, så är det en sån människa som ska leda, som ska inspirera oss tjockisar. Bara bra jobbat allihopa, bra kämpat. Vad så förnedrande. Och så en gång så står hon där framme och hon bara, alla har gått ner lite denna vecka. Kom ihåg att varje gram räknas. Men det är en person som har gått ner 4 kilo på en vecka. Det är inte dåligt, och det är du, Marika Karlsson. Vi ger henne en applåd. Jättebra kämpat, jättebra kämpat. Jättebra, jättebra. Jag kan säga att jag aldrig varit så hungrig i hela mitt liv. Efteråt cyklar jag raka mig till McDonalds, köpte mig ett extra mil, bara mölade i mig. Tänkte aldrig mer den skiten, alltså. Fy fan. Kommer hem, slår på tvn, då är det en dokumentär om såna här feeders. Om det är någon som inte vet vad det är som feeder, det är en man som träffar en kvinna. Och så säger han till henne så här att ju större du blir, desto mer älskar jag dig. Och så köper han massa goda grejer till henne. Hon bara äter och äter, blir större och större. Och när jag såg den dokumentären så tänkte jag vill ha en feeder.